presenteras i samarbete med LG och Huawei. Alltså om tomten skulle gå fram till en random, seriös, nördig gamer och fråga vad vill du ha i en gamingskärm? Då hade han förmodligen fått en lista som hade ungefär sett ut som ROG Swift PG65 eller en annan av Nvidias nya BFGD-skärmar. Big Format Gaming Displays är helt jäkla bananas. Vi pratar om gamingskärmar på 65 tum, 4K-panel, HDR-stöd med upp till 1000 nits, 120 Hz med G-Sync-stöd. Just det, den har också en integrerad Nvidia Shield, Android OS och det är någonting helt jäkla bananas. Jag har en 65-tums TV där hemma, en OLED-TV och som jag tycker är skitskön. Jag sitter ganska nära den, men att komma in här och ställa sig smack boom med en 65-tums skärm rakt framför ögonen, det går liksom inte att jämföra. Om vi då tar den sista pusselbiten i det här, som sagt jag har en OLED-TV hemma. Jag hade jättegärna sett att det här var en OLED-panel. Det här är en VA-panel. Sägs det i alla fall, det här Asus och alla är väldigt hemlighetsfulla, men det har läckt ut att det ska vara en VA-panel från Autronics och den kommer då som sagt ha upp till 1000 nits med 4K-upplösning. Och det här är någonting som vi har stått här och testat. Johan har stått och gameat och som Johan uttryckte det, vad fasen klagar alla på för att ha för stor skärm? Det är bara att vrida lite på huvudet. Alltså vi står här typ en knapp halvmeter ifrån, spelar och givetvis, du får vrida på huvudet ganska mycket, men hade du bara backat en decimeter eller två så det blir en helt makalös spelupplevelse och du ser allting så mycket tydligare när det är så stort. Det finns faktiskt en anledning till varför folk betalar 160 spänn fortfarande för att gå på bio. Stor skärm och stor bild gör skillnad. Men hur är då upplevelsen på den här skärmen? Vi ska inte dra för stora växlar på det här. Det här är en väldigt tidig prototyp. Asus har ingen aning om den kommer lanseras och det har varit lite buggigt med allting och det kommer med största sannolikhet att bli bättre. Men redan nu så ser vi att den här lokala dimming-delen där du har lampor utspridda bakom panelen gör att du får en riktigt bra och jämn ljusfördelning. Det är givetvis som sagt var inte en OLED med organiska pixlar men ändå bra kvalitet och den är jäkligt snabb och jäkligt följsam och det är rätt ovant när du tittar på stora tv-apparater. Vi har inga värden om nanosekunder och liknande, men det här hoppas vi givetvis få mer info om senare. I stora hela, fokus på det stora. Det här är en galen jäkla skärm. Skithäftig och man kan inte låta bli att bli jäkligt sugen. Det blir spännande att se när vi väl kan testa dem ordentligt. Det kommer vi som sagt, vi vet inte när vi kommer kunna göra det. Troligtvis skulle jag tippa på att det här kan dröja till nästa år faktiskt om vi ser på hur de senaste skärmsläppen från Asus och Acer och liknande har varit. Det är en avancerad skärm där. Den har ingen TV-tuner så du slipper i alla fall TV-avgiften. Det kan vara positivt. När de ringer ska de, nej, jag har faktiskt en PG65. Så, då är det kirrat liksom. Men i övrigt, du kan ju köra allting. Netflix, allting genom Nvidia Shield, streaming, you name it och allt i en samma skärm. Prislappen då? Ingen aning. Om jag skulle dra en kvalificerad gissning mellan 25 och 50 000 kanske, någonstans där. Men jag har faktiskt ingen aning egentligen. Den kommer säkert bli skitdyr, men jag lovar det är många som kommer vilja ha den. Intresserad av teknik, följ oss givetvis på Nordic Hardware, men även på Facebook, YouTube och Instagram. För där kommer dyka upp mycket häftiga teknikprylar och kanske lite så här bakom kulisserna.